Du, jag har bjudit in en annan person, så sitt kvar. Ing-Marie Wieselgren som är psykiater och är specialiserad just på psykoser. Och du har jobbat i många år med det. Varsågod och slå dig ner. Jag tänkte bara fånga upp först det här med att Magnus träffar någon som ser honom som en människa. Och vad det betydde. Mm. Kan du känna igen det att man blir så, att man har glasögon på sig i vården för man möter så mycket svåra saker? Absolut, och jag tror att det är en av de viktigaste ingredienserna som vi har i vård är det här mötet mellan människor. Mm. Och med hjälp av mediciner och så kan man liksom bara minska symptomen, men att hjälpa en människa till återhämtning, att hitta tillbaka till sitt liv, hitta sina egna styrkor och så, det gör man i mötet med en annan människa som ser en som den man är. Och det kanske inte är så lätt när man jobbar hela dagarna med det här, att man ska orka vara den där personen som långben eller vad du kallar honom som kommer in där. Och inte kan ha läst så mycket journaler och se direkt att det här är Magnus. Nej, och så tror jag att man måste erkänna att vi har ganska lite innehåll i den här vården när man är inlagd länge. Ja. Det borde finnas mycket mer tillfällen till samtalsterapi eller till aktiviteter av olika slag som liksom bygger upp styrka. Om man nu tittar på det som är vårt tema, nämligen cannabis, så är det ju så att en väldigt känslig person, det beskriver Magnus väldigt väl, först blir det en enorm lättnad och en skön känsla av att man äntligen blir av med det här ångesttillståndet. Och sen så blir det precis tvärtom, att man hamnar i, som i ditt fall då, väldigt svåra känslor. Är det någonting som du känner igen? Ja, alltså man kan säga att starten på en psykos kan antingen vara att man har mått dåligt under en längre tid och så letar man efter någonting för att avhjälpa det här. Mm. Och då kan just att använda någon typ av droger eller alkohol liksom ge en lättnad till att börja med och sen blir det bara ännu värre. Mm. Men för en del är det ju så att man inte har haft någonting innan och så kommer psykosen ganska plötsligt. Hur ska man veta om man är en sån känslig person? Ja, man kan inte veta det i förväg. Så det är ju därför jag tänker alltid och säger till mina egna barn att pröva inte droger, akta dig. Man vet inte vem som klarar och vem som inte klarar. Säger du det också, Magnus? Så jag tror att jag vill inte säga vad andra ska göra och inte göra. Alla får väl hitta sin väg. Och jag är väldigt tacksam över att jag har hittat långdistanslöpning och cykling. För att jag ser ju liksom när jag läser Anders Hansens forskning och när han har sammanställt forskningsresultat, det påverkar ju ungefär samma delar av hjärnan som vissa droger också faktiskt gör. Och jag tror också att det är väl där jag fokuserar på min resa och mitt välmående. Och jag kanske kan inspirera andra genom att berätta min berättelse. Att jag hittade mitt sätt att må bra i att träna hårt och jobba hårt och strukturera och ruta in livet väldigt hårt. Det är lite det som det kanske handlar om, att man måste med en känslig själ ha ett ganska bra pansar runt omkring på något sätt. Och har man någon gång i något sammanhang när man har antingen stressat väldigt hårt och utsatt sig för hårda påfrestningar, inte sovit, ätit och så. Eller om man har någon gång när man använder droger drabbats av en psykos, då ska man vara extra försiktig, för då vet man att man har den sårbarheten att kunna reagera så. Så det är ju liksom att inte pressa sig själv över gränsen. Det är jätteviktigt. Så det kan man ju åtminstone ha. Sen är det ju, det pratade vi om igår med de forskare som var här, att gräns, ofta så är det ett blandmissbruk och alkohol kommer också in i bilden. Så att man vet ibland inte vad som är vad. Kan man få en psykos även av alkohol? Ja, det kan man. Mm. Och det kan vara också traumatiska, jobbiga händelser i livet kan ju också utlösa en psykos hos en känslig person. Så det kan ju utlösas av många olika saker. Vad är det som man gör att man brukar kalla haschpsykoser som vissa människor kan fastna i och aldrig komma ur? Mm. Alltså dels så finns det en del forskning som säger att om man använder hasch tidigt i livet, en ung hjärna, så finns det risken att man alltså faktiskt påverkar hjärnan så att den blir ännu känsligare för att drabbas av en psykos senare. Okay. Så det kan ju vara det ena. Det andra är ju att man har en väldigt känslig hjärna, och då kan det just för den personen vara just att det kanske till och med räcker att man röker några enstaka gånger och sen drar det igång en psykos. Och schizofreni i det här fallet, nu är det avskrivet. Jag vet inte om det var det eller inte. Vad är skillnaden? För det är ju ett psykossjukdom, är det så? Psykossjukdom är liksom en överskrift och så finns det många olika typer av psykoser. Schizofreni är en allvarlig typ av psykos där man, utöver att man har olika typer av symptom som hör ihop med psykos, också har en funktionsnedsättning. Och det ska ha pågått i minst 6 månader för att man ska säga att det är schizofreni. Mm. Mm. Så det är liksom en allvarlig typ av psykos. Och sen finns det mera kortvariga psykoser som kan gå över. Men även schizofreni kan faktiskt gå tillbaka och gå över. Mm. Diagnoser är ju tillfälliga. Det är ett tillstånd som man kan behandla. Och ibland är det framgångsrik behandling. Mm. Ibland går det över av sig själv.
För jag tänker lite grann att det är olyckligt om man får fel diagnos, för man kanske börjar leva upp till en diagnos också. Ja. Man identifierar sig med det. Jag tycker nästan att om man kollar på hur man bemöter människor som har en psykos och kollar vad forskningen säger idag, att det bästa sättet att få hjärnan att återhämta sig är ju faktiskt motion. Och där tror jag att man skulle kunna använda det. Men då måste det ändå vara så att man själv vill det. Men, ja, du menar inne när man ligger inlagd? När man ska, ja, precis. Att man, ska att man liksom försöker ordna friskvårdsgrupper och sådär. För att det visar ju forskningen att det är inte bara psykiskt friska människor som får celltillväxt i hjärnan och får bättre koppling mellan frontalloben och amygdala om man motionerar. Det gäller ju även de som är allra sjukast. Liksom. Och så håller du med om det? Att man borde få in den här typen av tänk? Absolut. Alla saker. För det kan vara olika för olika människor vad som gör att den mår bra. Därför att när vi ger en behandling mot en psykos så tar man ju ofta bort symptom. Och då behöver man få någonting annat att fylla livet med. Mm. Sånt som är bra och som leder till att man utvecklas och stärker sina starka sidor. Liksom. Mm. Och att det ger kanske till och med samma typ av effekt som medicinering om det inte är en väldigt allvarlig psykos. Absolut, och till och med bättre effekt än medicinering på att få en återhämtning som är bestående. Mm. Jag tänkte på din förra fråga där om diagnoser. Jag tror att det som är konstigt med psykiatri och psykiska sjukdomar är att vi liksom sätter likhetstecken mellan diagnos och människan. Mm. Det gör vi ju inte med andra saker. Där säger vi att den har den här och den här sjukdomen. Mm. Och har man en framgångsrik behandling så går det över. Mm. Medans vi på något sätt är att om man har fått en diagnos så tänker vi att man ska ha med sig den resten av livet. Och det har man inte när det gäller psykiska sjukdomar heller. Precis som alla andra sjukdomar. Mm. De kan gå över. Ja, det är bra att påpeka faktiskt. För jag tror det lever kvar väldigt starkt just det här. Du, var bra att du har hittat ditt eget sätt att leva. Tack. Och förmodligen blir du viktig för många andra som kanske känner att det är hopplöst ibland. Och du tycker inte dina barn ska prova, för man vet aldrig. Nej. Vem som är känslig och vem som inte är. Överhuvudtaget måste vi bli mycket bättre på att akta hjärnan. Vi är ganska bra på att akta kroppen idag. Men vi är inte alls lika bra på att akta våra hjärnor. Och det behöver vi göra och just acceptera att vi har olika förutsättningar, olika känslighet. Och att det inte är, man är inte sämre människa för att man har, inte orkar vissa saker. Nej. Tvärtom, det kanske är en tillgång i vissa lägen att man kan akta sig för saker. Tack snälla båda två för att ni kom hit, Magnus Lindblom och Ing-Marie Wieselgren.